Det här är Leif Habnensköld. Han avled hastigt den 16 augusti 2017 vid 68 års ålder. Som Lena sa i sin inledning, i augusti 2016, ett år före sin död, så kontaktade han Lena och berättade för mig att Föreningen för integrativ medicin haft en konferens om ADHD med en tvärvetenskaplig ansats, och han tyckte att det verkade väldigt intressant. Tyvärr hade han inte möjlighet att gå på konferensen, men när han ringde Lena gav han det här förslaget på ett nytt tema. En konferens om depression och utmattning och behandling för detta. Han var, som så många av oss andra inom yrkesområdet, upprörd och oroad över situationen inom sjukvården och psykiatrin. Oroad över Socialstyrelsens nya riktlinjer och det ökade antalet förskrivningar av SSRI-preparat. Samtidigt som andra beforskade behandlingsalternativ inte användes fullt ut och var väldigt svåra att komma i kontakt med för patienterna. Lena fortsatte diskussionen med Leif, och då berättade han för mig om stimulerande möten med projektgruppen allt eftersom planerna för konferensen växte fram. Hur ska man då förstå hans speciella intresse för det här området? Varför tog han initiativet till att kontakta Lena? Leif utbildade sig till psykolog i Uppsala och fick först träning i KBT med betoning på BT, beteendeterapi. Den psykodynamiska kunskapen skaffade han sig efter några år, och senare utbildade han sig också till legitimerad psykoterapeut och lärare och handledare i psykoterapi. I början av sin karriär arbetade han inom Luleå psykiatri i den stad han växte upp. Och han kunde ofta berätta om väldigt färgstarka möten med människor i glesbygden, långt upp i skogen, långt upp i bergen, med knappt väg fram till det där hemmet där man skulle sitta och ha familjebehandling. Det var verkligen en fråga om att hitta nya odogmatiska lösningar och att improvisera med de svåra mänskliga problem som han mötte. Det var 70-tal och en tid med mycket vitalitet inom behandlingsfältet och ett ivrigt sökande efter nya metoder. Leif inspirerades bland annat av familjeterapi i sitt arbete inom psykiatrin i Luleå, av psykosbehandling på Säters sjukhus och av andra nyskapande psykiatriprojekt som fanns i olika delar av Sverige. Troligtvis bidrog dessa erfarenheter till att forma hans starka övertygelse om att det inte fanns endast en sanning, och han fortsatte genom hela sin yrkesbana att vara öppen för nya idéer om behandling. De sista 35 åren arbetade han i Stockholm med bas här. I sin yrkesverksamhet arbetade han med behandling, handledning och undervisning. Han har skrivit böcker om utvecklingspsykologi, och vid sin död hade han ett nytt bokprojekt på gång. 1993 var han initiativtagare till stiftelsen SAPU, ett utbildningsinstitut som bildades som ett alternativ till den då dominerade psykoanalytiskt präglade psykoterapiutbildningarna. När han några år senare blev rektor för institutet så strävade han efter att integrera teorier och kliniska erfarenheter från flera olika perspektiv. Han var genuint kunskapstörstande och slukade böcker med en otrolig hastighet. Gedigen träning i KBT och dynamisk psykoterapi gav honom en unik möjlighet att referera till ett brett fält av kunskap och att samtala med en stor grupp kollegor och studenter. Den här dubbelkompetensen blev också en solid bas i hans strävanden att integrera teori och klinik, teori och teknik, och att utgå från psykoterapiforskning för att finna svar på frågor om vad som faktiskt fungerade.
Leif var en färgstark person med glimten i ögat. Jag tror att det syns på bilden. Han var temperamentsfull och mycket rolig. Jag har förmånen att vara kollega och vän med honom under många år. Och jag vet att det finns flera andra här som också känner honom. Han har på ett avgörande sätt inspirerat mig och många andra att fördjupa kunskaper, våga pröva våra vingar på ett nytt sätt. 1,5 år efter Leifs första kontakt med Lena. För att under 2 dagar utforska nya perspektiv på depression, stress och utmattning. Han skulle ha varit så nöjd att konferensen verkligen blev av och fick den här formen. Och han hade inte velat missa att vara här om han hade kunnat, för att önska alla en riktigt stimulerande konferens.